det är väldigt paradoxalt då att å ena sidan så vill man ha all den här friheten. Man vill att internet ska vara öppet, man vill att informationen ska flöda helt fritt. Så här, samtidigt då som man i Europa till exempel då, å ena sidan slår ner på fildelare, slår ner på dem som bara egentligen skickar filer till varandra. Vi vill att de ska kunna skicka filer från Egypten till Europa, men inte om det är upphovsrättsskyddat. För då helt plötsligt så är det någonting annat. Vi har i Sverige så finns FRA-lagen och övervakning och sådana saker. Samtidigt som det är då övervakningen i Mellanöstern som man försöker bekämpa. Så att det är extremt paradoxalt hela det här att man vill ha frihet på vissa ställen, men på andra ställen så vill man ha mindre frihet. Man måste kolla på sin egna bakgård också för att kunna säga någonting vettigt om det där som är ganska långt borta.